får en fast en slang. Det var får en förlag. Sina får en kursor, plats och tid och vad blir rullt. Julklappsbyte, jättekul. Julklappsbyte, utan slut. Julklappsbyte, jättekul. Julklappsbyte, utan slut. Niklas får det cykelhjälm, Ulla får det snöfull. Birger får det pappersfull, med tio dagar i rutan. Julklappsbyte, jättekul. Julklappsbyte, utan strul. Julklappsbyte, jättekul. Julklappsbyte, utan strul. Tony får tillbaka sin hund. Kina får det skämsoldat. Anton får det bullpennas, med tio dagar i rutan. Fan, vad är det i huvudet där?